Precis. Välkommen hit, Robin Söderling. Ja. Svensk tennis största stjärna. Du var rankad 4 i världen. Och sen blev du sjuk. Mm. Berätta om körtelfeben. När den... Ja, nej, det var ju som du sa, ingen jättebra timing. Mm. Jag blev sjuk. Egentligen så blev jag sjuk. Det började i Wimbledon, kommer jag ihåg. Jag började känna mig lite småfebrig, lite ont i halsen. Men jag tänkte, som man alltid har gjort, ja, men det är väl bara ta någon Alvedon och spela. Liksom. Men det där var från och till. Och lite värre ibland, lite bättre ibland. Höll på så några veckor och sen spelade jag i Båstad. Jag spelade jättebra. Och sen precis efter det så blev jag jättedålig. Mm. Lång tid. Och då gick du från, hur såg ditt liv ut innan? Kan du beskriva liksom, du var ju en världsstjärna liksom. Hur var ditt liv då? Det var ju ganska enformigt egentligen. Alltså jag hade jätteroligt. Men det var ju, allting jag gjorde egentligen var ju liksom, alla beslut jag tog, allting hur jag tänkte och så, det var bara baserat på min tennis. Så att man lever verkligen i en bubbla. Är det en trevlig, gemytlig bubbla eller? När det går bra är det trevligt. Men det, är ju, det blir ju väldigt lätt så att man, spelar man bra så mår man bra. Spelar man sämre och gör sämre resultat, ja, men då blir man lite deppigare. Så att, det är svårt det där att hålla isär tennisspelaren Robin mot privatpersonen Robin. Tyvärr så hänger de ihop ganska mycket. Men du är ju mitt uppe i den här bubblan och så blir du, känner du att du är sjuk. Mm. Men jag antar att du förtränger liksom hur allvarligt det där är. Du kör ju på, du spelar ju med körtelfeber. Ja, några veckor, ja. Men sen, utan att du förstår att det är det. Ja, men sen ja, i början gick det inte att förtränga. Då var jag så dålig satt. Ja. Då fick jag liksom, kom och låg i sängen och skulle gå på toa 10 meter. Fick jag vila på halva vägen liksom. Oh, och då, det var ju otroligt jobbigt. Men på ett sätt så då var det inte så jobbigt mentalt. För då tänkte man inte. Man bara liksom mådde så dåligt så man kunde knappt tänka på det. Men sen ju längre tiden gick så började man tänka så här. Först vet jag, då tänkte jag inte ens på tennisen och komma tillbaka. Då tänkte jag bara så här, men ska jag må så här? Liksom, så här kan jag inte ha det. Mm. Men sen ju bättre man blir och man kommer över det där och blir bättre. Men jag kan fortfarande inte spela och träna. Då börjar man ju såklart tänka och bli otålig och bara i början man bara vill tillbaka men det går inte. Mm. Men vad sa läkarna då när du fick diagnosen? Nej, men alltså körtelfeber är ett virus, det är inte så mycket att göra liksom. Och nu idag och ganska något halvår efter så på alla prover så man kan se då att jag har haft en körtelfeber men det ska inte vara någonting kvar och jag har inga symptom så men jag har fortfarande det har blivit som så jättesvårt att förklara, men det har blivit som typ som en, tänk dig som en allergi om du man kan vara allergisk mot nötter eller pollen eller det har blivit mot liksom träning så fort jag försöker belasta kroppen lite hårdare, intensivare så får jag liksom reaktioner igen. Vad får du för reaktioner då? Det har varit jätteolika. Det har varit allt från liksom att jag blivit helt slut till ibland kan jag få lite nästan så här lite tunnelseende. Det är som att kroppen bara liksom lägger ner. Så fort du får upp lite puls så blir det så? Ja, i början absolut. Ja. Nu är det mer och det är det som är grejen som är skönt på ett sätt men också frustrerande. Det är att det blir sakta bättre men det går så himla sakta. Mm. Så nu mår jag bra i dagliga livet så det är inga problem. Men så fort jag tränar och kör lite tuffare, lite mer, så börjar jag känna tendenser. Och nu idag blir jag ju så himla rädd också, eftersom jag har ju fått så många bakslag och varit så dum. Så nu direkt så backar jag istället. Mm. Har du någon som du tränar med? Ja, ja. Nej, men jag har lite. Och nu försöker jag. Jag försöker att öka lite och träna mer och mer. Men det går inte att sätta upp något så här. Innan när jag spelade, då hade man ju träningsschema. Jag visste precis vad jag skulle göra varje dag. Och allt var liksom genomtänkt i minsta detalj. Nu får jag hela tiden gå på känsla. Jag får vakna på morgonen och så börjar jag träna lite. Och ibland så går det ganska bra. Och ibland går det sämre. Ja, då får man anpassa därefter. Och det är jobbigt. Hur lång tid tog det innan frustrationen släppte runt att du inte kunde träna som du var van? Ja, den har ju egentligen inte släppt än. Nej, men det har blivit bättre. Man lär sig acceptera och man får ett himla tålamod. Jag minns i början, då var det så här, men nästa vecka måste jag komma tillbaka. Eller imorgon. Och nu har man ju fått ett annat perspektiv på tid. Men det är klart att det är fortfarande frustrerande. Funderar du över comeback? Eller? Ja, tennis har ju varit en del av mitt liv så länge. Eller hela mitt liv i princip. Och jag älskar att spela tennis och det är klart att jag brukar tänka sig att det finns ganska många år förhoppningsvis i ens liv där man kan göra annat. En tenniskarriär är ändå ganska kort så man vill ju gärna maximera den. Så att det vore superkul att kunna spela igen. Mm. Vad har du lärt dig tycker du av den här resan?
Ja, jag har fått bra tålamod. Ja. Nej, men jag har lärt mig att man, liksom, det finns vissa saker man faktiskt inte kan påverka. Och det är lättare sagt än gjort, men att försöka och inte lägga energi på sånt man kan påverka, det tror jag är otroligt viktigt i många sammanhang. Jag tycker att den har gett dig då, om jag säger så. Ja, det är har den svårt. Ja, alltså, ja, det har den. Jag har ju fått mer tid för min familj. Jag har fått 2 barn nu. Olivia är 3 år och Fred är 5 månader. Så att, ja, absolut. Hade jag, om jag levde som innan, när jag reste runt hela tiden, då hade man inte haft så mycket tid för dem som jag har haft nu. Och det är också faktiskt en av anledningarna till egentligen att jag vill spela igen, för Olivia, hon föddes ju nästan precis efter jag blev dålig, och hon vet ju egentligen ingenting om vad jag har gjort i hela mitt liv sedan jag var 4 år. Hon vet att jag spelar tennis ibland, men hon förstår inte, och det hade varit kul att kunna visa henne också någonting innan jag slutar, att ja, men så här levde din pappa innan du fanns. Ja, du vill spela lite för henne. Ja, men lite så, ja, faktiskt. Ja. Ja. Men nu jobbar du för fullt med Stockholm Open. Ja. Vad gör du för något? Jag jobbar som tournamentdirektor. Och det är en ganska bred roll. Men en grej som jag lägger stor tid på under året är att försöka få hit så många bra spelare som möjligt. Och få det dem är roligt. Ja, nej, men det är viktigt. Det är ju liksom spelarna. Det är ju stommen i hela tävlingen. Och det, ja, men igår har vi faktiskt lyckats väldigt bra, så det känns riktigt positivt. Ja, det ska bli jättekul att följa. Ja. Jättehärligt att du kom hit. Ja, tack snälla för att du tog dig tid med Faro. Ja. Ja, vi är så tacksamma för att han får komma ut ibland. Några roliga saker.